Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. lb Hus. Beställ vår nya katalog på lbhus.se. Markant Reklambyrå. Värmlandstrafik. Elektra Lindblad, Stena Recycling, Byggakustik, Skoghalls Folkets Hus, Hockey Town och Autohallen Husbilar. Då är så välkomna till Limsport och vårt hockeymagasin. Vi börjar närma oss ett playoff här också. Vi har fått två gäster här. Vi börjar med Christian Berglund, välkommen. Tack så mycket. Thomas från vanligt, välkommen. Tackar. Uh, hur mycket hockey är det nu för, för din del, uh, Christian? Nej men det är väl mest på lägre nivå med ungdomar. Jag är tränare för Färjestad, födda 05, så har grabben med där också. Så att uh, mest den biten, Sen så är det klart man uh, har lite koll på A-lag också. Mm, Tomas, det är som vanligt mycket hockey? Ja, det är mycket hockey, som vanligt. Mm. Vi kliver in direkt här och jag ska gå förbi bottenlagarna Leksand och sam för de blir kvar där nere och ska spela ett kval här sen. Men sen börjar det bli intressant vilka Färjestad kan få möta längre fram. 10, 11, 12, här har vi Växjö, Brynäs, Linköping. Va, va, vad tänker vi där? Växjö, du känner ju Sam. Ja, men spontant så känner jag väl att man hellre möter Linköping än Växjö i ett slutspel. Äh, Växjö är väl ett sånt lag som kan höja sig ju närmare man kommer till allvaret. Sex poäng upp där, till, från Linköping till Växjö där och äh, målskillnad. Linköping och nog inte någon riktig contender utan det kommer kanske handla mellan Brynäs och Växjö där. Ja, jag tror att det är Växjö. Vi har väl sagt hela tiden att Linköping och Brynäs, de ligger nog där de ska ligga. Växjö är väl så här långt en liten besvikelse och kan ju faktiskt eh, få saker och ting att börja rulla på kanske i positiv riktning för dem. Varför, det, varför har det gått så trögt för Växjö och vad tror du Christian? Väldigt svårt att säga. Även om man får en taskig start så är det svårt att komma ikapp. Men att jag tror nog att de kan nog vara med i en semifinal ändå tror jag. Jag har ju varit inne på det här tidigare att det kanske är samma sista år där nere i Växjö. Ja, man vet aldrig. Han har väl kontrakt ytterligare år men, men det är klart att han har varit där väldigt lång tid och började där. Och det kanske är, vi vet ju inte orsaken till deras resultat men eh, ibland så kan det ju vara att eh, det är inte är helt friktionsfritt mellan spelare och ledning. Och då är klart att då, då kanske de kommer fram till att de behöver göra någonting. Misslyckas med nyförvärvena. i år, har lyckats tidigare. Ja, ja, lite grann så. Sen är det väl några spelare som har sviktat som de trodde mycket på och målvaktsspelare och så där. Och så där va? Så att, det, ja, det, det är väl många, många ingredienser i den soppan som har gjort att det inte har gått som de har velat. Växjö blir nästa så alltså 10-11, men otäckt lag att få där och man får Växjö direkt i en, en kvartsfinal. Ja. Så jag reagerade faktiskt på, det var någon som var intervjuad, jag tror det var yngre och de påpekar ofta i intervjun att, de, att det var roligt att spela hockey idag. Det så känslan är väl att det, någonting är inte som stämmer, och att de verkar verkligen noga med att påpeka som att de inte har haft roligt i laget på något sätt. Så att då, det, då är man väldigt eh, fel ute om grabbarna inte kommer till hallen med ett leende på läpparna. Dåliga signaler? Ja, det är aldrig roligt att få stryk. Nej, aldrig. <laughs> Nya Malmö här, det? det är ingenmansland. Vi pratar om det för deras del, det är alldeles för långt upp. Men sen har vi ett med med lager Djurgården, Frölunda, HV, Örebro. Fyra poäng skillnad. Slåss om de här sista, plats fem, sex. Om vi börjar med Frölunda det är Tufft på slutet. Jo, men sen har väl de haft det där Champions League-spelet. Det tar på kraften med resor och viktiga matcher. så att de kommer ju ha en dipp såklart när det är så här mycket och för de andra lagens skull så får de hoppas att de inte kommer tillbaka för snabbt för de är ju i min mening största favoriten. Ja det känns också så för mig här och men det hackar hacka lite grann nu kan det vara så att man försöker att bygga upp en ny formtopp eller vad? Ja, så kan det ju vara naturligtvis. Men jag tror också som Christian säger att de, de får betala ett pris nu för att de, var, de kanske var toppade där till, till finalspelet i, i COL och då är det klart att då, då blir det en liten reaktion efteråt och sen några skador också. så Mer behövs inte för att det, man ska tappa lite poäng men, men jag är också ganska övertygad om att de kommer att vara att räkna med i slutet. Mm. Djurgården också, där 77 poäng, femma i dag har gått upp och ner här ett tag. Vad, vad tänker du när det gäller Djurgården? Eh, fantastiskt hemmafacit. De slog ju ett klubbrekord häromdagen med trettonde raka eh, hemmasegern. Det är ju otroligt imponerande. Men det är klart, när det dör ihop sig så eh, får de inte en, en, en sån placering, vilket de väl inte får nu. Eller de kan, eller, leva på sina hemmasegrar så behöver de ju vinna på bortaplan för att det ska bära långt. Djurgården för dig Christian? Lite ovisst där faktiskt men det räcker inte att bara vara hemma starka i ett slutspel. Det är de viktiga matcherna de vinna mm, När man vinner för... borta. Jag tror historisk, historiskt sett att de bra lagen tar många vinster bortaplan på slutspelsfasen. Mm, det är ledande spelare, jag tänker på Josef Josefsson framförallt och Dick kom in också. Det, det finns en del klass i Djurgården då. Ja, absolut. Sen så har jag inte sett tillräckligt mycket med Djurgården för att veta hur bra de är. Men de ska ju vara ledande spelare, men det vet man inte först efteråt hur, hur Dick känner för dagen. Mm, vad säger du där? Det är klart att de måste ju spela sin bästa hockey om det, om det ska gå bra för laget. Så är det ju. Och även deras Stora pjäser på baksidan med Högström och, och Hultström. Eh, så klart att de måste ju prestera för att laget ska gå bra, så är det ju naturligtvis. Hur blir det så här att man tappar bortakänslan, Christian? Du har ju säkert varit med om det någon gång i karriären. Ah, vi kan inte knyta ihop ett bortablad. Eller du kanske aldrig var med om det? <laughs> Nej, det var väl... Jag har aldrig känt så mycket det där med borta hemma utan man, man har mest en liten stabilitet man känner i sin grupp och då ska det inte spela så stor roll. Så att... Uh, det i min, det min karriär har varit så att jag lagt så mycket kul på det där med hemmaborta. Nej, men så, alltså... <hör> det vill ju till att ha en, ett bra grundspel och en stark defensiv så man kan åka bort och göra en bra bortamatch som man säger. Och det, och det brukar ju oftast innebära att man inte släpper in mer än ett eller två mål. Och så kan man snå lite poäng med en 2-1 seger. De lagen som svajar lite i defensiven, de åker dit helt enkelt. Djurgården alltså femma, sexa. Djurgården-Frölunda, det, är de, Djurgården Frölunda, det är på rätt sida det topp 6 träcket Men under det topp 6 träcket så har man ju HV och, och Örebro också då som eh, också är frågetecken. Har de lekt rommen av sig i Örebro eller? Nej men, de har de sagt länge nu tycker jag. Men jag tycker de verkar starka. Sen är det ju så, det är ju Jönsson han är en vinnare. Kanske smittar av sig till spelarna. så att Det vore ju fantastiskt kul om man framför, framöver kunde ha Örebro-Färjestad i en semi. Det skulle nog vara roligt. Mm, ja, det är lite, fyra poäng upp Var de till, till topp sex. Ja, de var väl lite av höstens lag, får man säga. Sen efter jul så har det gått lite upp och ner. och Nu har de väl haft en, en lite tyngre period. Men det är ju inte omöjligt utan att ett sånt lag får en ny topp och, och, och formen pekar uppåt igen och då eh, har de ju bevisat att de är att räkna med. Mm. Eh, Sjua här hela strax utanför, så har vi ju en annan gammal antagonist. Du har säkert spelat många feta matcher mot dem, Christian. HV71, det var oerhört svårbedömda tycker jag. Ja, det får jag hålla med om. Eh, väldigt svårt att sätta finger på dem. Eh, inte många från stommen kvar, men de fick väl in han, Lias Andersson, som säkert kan vara nyttig när eh, börja dra ihop sig, så att man... Jag ser inte dem som något jättestort hot i år faktiskt. Vad mycket tid behöver man ha när man kommer hem som Elias, där som har en tuff eh, första del av vintern i, kan eller i Nordamerika? Du har också varit i Nordamerika och, och kommit tillbaka och sätta riktigt avtryck. Mm. Jag vet faktiskt inte hur mycket han, eh, på slutet, hur länge han var, att han inte spelade och så, så att det är svårt att säga, men eh, jag tycker inte att det ska ta allt för lång tid, han är ju ganska ung också, så att... Ja, men mer än några veckor tycker jag inte att det ska behöva ta. Nej, Det är svårt att säga. Jag tror också att det, det, han behöver kanske lite extra tid nu i och med att han inte, enligt han själv, vad man har läst, inte gjorde någonting i stort sett med han att lå på soffan i över en månads tid. Då är det inte bara att knäppa fingrarna och tro att du ska vara i form när du kliver på isen sen. Utan det kommer ju att ta ett tag innan han, han är i samma fysisk skick som resten av laget. Fyra i tabellen här då, också en gammal som ni känner bägge två väldigt väl. Skellefteå, det är jättejobbet av Tommy Samuelsson alltså där. Ja, De har väl fortfarande kvar där stomspelarna i Jocke Lindström och... Vad heter han, Möller. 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 och... Säkert fortfarande ett fantastiskt bra powerplay och det är ju livsfarligt om man blir het i powerplay i ett slutspel. Det kan ju vinna matcher verkligen ett powerplay. Det kan vara ganska slätstruken fem mot fem men har du ett grymt powerplay så är det oerhört bra att ha det i ett slutspel. Mm, det känns som att Tommy Samuelsson har fått med lite fler på tåget nu. Absolut, de har ju gjort lite förändringar i laget under resans gång här och gjort sig av med lite spelare och fått in några stycken och det kanske var det som fattades för att byta ut vissa pusselbitar för att få allting på plats. Men de är ju inne i ett otroligt stim just nu och kan de bevara den här formen då är det inget lag som vill möta dem när det drar ihop sig. Ja, det känns inte som andra som, som vinnare för mig då. Men eh, trea Rögle här som också har gått bra på slutet här. Cody Curran, kanske, ligans bästa spelare. Briten. de har ett jättebra, en jättebra grupp har dem där och det tågar framåt. Vad säger du om Rögle där, eh, Christian? Väldigt roligt att de är där uppe. Jag vet inte vad de har varit så högt på många år, men uh, handbacken där är det ju riktigt roligt att titta på sen har jag för mig att de har väldigt starka forwards. En fyra, fem väldigt skickliga spelare som, är, som går tror jag, i ganska tuffa förhållanden också. Så att uh, jag tycker det är roligt att de är högt upp. Och... Men sen är det en sak att vara bra i serielunken och sen i ett slutspel, det krävs några år och mm. komma dit som Färjestad, Frölunda och de lagen har varit förut. Så att uh, jag hoppas att de kan stanna där uppe för det är roligt med nya lag som kan vinna. men Jag, jag tror inte att de räcker i år, men det är mitt amatörtips. Mm. Så är du det Regleriet Thomas? Alltså. Nej, De har väl också haft en liten eh, tyngre period nu. De var ju väldigt bra under hösten och låg med uppe i toppen i stort sett hela tiden. Men eh, nu de sista veckorna här så, så verkar det som att det, det börjar falla på plats för dem igen. Och de har fått tillbaka en hel del av de spelarna som var skadade och sådär. Och, och de börjar hitta rätt igen, så att de, de ser stabila ut för tillfället. jag mm, i tabellen, vi hoppar över två Färjestad här, just det här då. Luleå det är egentligen det enda laget som kanske inte har de där riktiga dipparna och åka upp där och möta Luleå i björngapet här. sen när det börjar dra ihop sig. Vad, vad tänker du där, Christian? Jag tror att det är ett sånt jävla tråkigt lag så det är därför de ligger högt i serien, tror jag, nästan varje år. Men sen... Jag tycker de saknar spetskompetens för att bli ett lag som kan vinna i år. De har nog tråkat under många lag under grundserien och vunnit många enkla trepoängare. Jag hoppas inte de vinner för jag tycker att det är ett gnetargäng bara. Thomas? Ja, det, det, de, de, de gnetar ju på. som. Men, men, alltså, Fantastiskt då, bra då, tränare som får ja, dem Ja, han får dem att och, och prestera varje dag. Och de, de åker dit eh, någon gång, så där, men direkt så är de på vinnarspåret igen. Och då, de, eh, spelar, de har ju ett försvarsspel som fungerar över hela planen. Alltså de, de är fem som försvarar och fem som anfaller. Och, eh, jättebra målvaktsspel. Så att, eh, ja, jag är lite, höjer lite varningsflagg för, för Luleå ändå. Just, jag var inne på det här nu att, och det är många av de här spelarna som inte har varit på slutet i ett slutspel. Nej, där. Det tar lite tid naturligtvis, men man, man tycker att... Eh, okay, de har gjort 20 mål mindre än vad Färjestad har gjort, som har gjort flest mål, men de har släppt in 40, ungefär, mindre. Och det säger ju lite grann att det är ju typiskt ett sånt där lag som vi var inne på tidigare, som kan vinna med 2-1, 3-2, kanske 1-0 till och med, tack vare att de är har en bra defensiv. Så jag, jag, jag tror att de kan mycket väl spela en final här längre fram. Mm, jag är strax tillbaka. Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. LB-hus. Beställ vår nya katalog på lbhus.se Markant reklambyrå Värmlandstrafik Elektra Lindblad, Stena Recycling, Byggakustik, Skoghalls Folkets hus, Hockey Town. och Autohallen Husbilar. Välkommen tillbaka här. Vi är framme vid vårt eget lag Färjestad BK. Eh, eh, vad tänker du? Vi börjar med Thomas här då Färjestad BK, vad säger du? Ja, de har ju varit uh, <hör> ungefär likadana under hela säsongen. Eh, har ju en fantastisk offensiv, spelar väldigt bra på hemmaplan. Eh, inte riktigt lika bra på bortaplan där de förlorar merparten av matcherna. Eh, spelet i egen zon, defensiva spelet överlag, är väl eh, lite sådär, finns lite mer att önska. Det har väl blivit något bättre men ändå målen när de får på sig är ofta ganska enkla. Christian, Färjestad? Jo men det ligger såklart mycket det Thomas säger men sen, sen är det svårt för dem. De, jag vet inte vad folk tänker på, de har ju tappat fyra riktigt eh, duktiga backar som hade väldigt mycket istid förra året och, och få in fyra stycken som ska klara av den istiden det är inte så lätt. Så jag tror att det negativa i är att de, de har inte lyckats få in alls, jag tycker jag, i närheten av de backkompetensen som de hade förra året. För att de har tappat Wikstrand och eh, Virtanen, Lennström och eh, han som är i nu, Melart. Och, ja, så att, och det är inte så lätt att ersätta de fyra. Nej. Nej. Så de var ju lite grann ute och seglade här före, före breaket här Man har fått sig samman igen och börjat vända matcher och hitta vägar. Och hur viktigt det är det när det börjar bli några veckor kvar till slutspel? Du har ju en del slutspel. Hur vill du att det ska kännas här de här veckorna före? När man ska känna att man kommer till hallen, att det nu är det något annat än den vanliga serielunkan nästan. det bli. Man måste vara noggrannare i allt man gör utanför isen, på träningar, på matcher. Det är som man får höja sig ett snäpp mentalt i allt man gör. Och det ska starta redan när man är hemma och när man går till träning som jag sa. Och för att det ska börja kopplas ha, på nu? Ja, för då har inte utrymme av att och ha misstag som man kanske behandlar om att man inte är riktigt fokuserad. Så att det gäller att man förbereder sig redan nu. Och det gäller inte bara i matcher utan det är träningar och förberedelser hemma. Och att det gör lite ondare, det är lite tråkigare att leva hockey nästan på sidan av. Utan man får offra mycket för att Kunna ha chans att vinna guldet. Det, jag tror inte alla riktigt har förstått att det krävs mer av en privat, faktiskt Man får lägga andra saker åt sidan. Vad säger du där Thomas? Så är det ju. Och, och, du ska in i bubblan? Du ska in i bubblan, och, och, men det är ju värt det. Det är liksom det här du jobbar för det helt år, för att få, få vara med och spela sista matchen för säsongen. Och, och, jag menar, slutspelstider, det är ju en underbar tid på året. Med, det blir varmare och skönare ute och det, det blir hetare och hetare med hockeyn. Och, eh, så att det, det, det gör ju ont att se andra lag spela eh, på slutet, när man inte själv får vara med. Men det är ju, sen vill man ju gå in i slutspelet med en god känsla, så att det är ju precis som Christian säger, att man, det börjar ju lite grann nu, att man bygger upp den där andan i laget och känslan att man känner sig trygg med att det fungerar och så vidare. Sen vill det ju till att leverera när det drar ihop sig. Och de, de spelarna som har varit bra nu, det är ju oerhört viktigt att de orkar och vara lika bra när slutspelet börjar sen. Så att det, det är trots allt några stycken som drar det här laget just nu. Mm. Men det här och... Det är ju ändå de som spelar i laget, det är de som ska regissera hela våren och alla festerna. Hela stan ska koka och allting. Är det någonting du tänker på det där också när det börjar bli dags? Ja, men man har ju målet. Känner du det runt det, kanske? Man känner ju i stan såklart att när man närmar sig slutspel för när har spelat. Och så känner man ju själv att man, man, det är ens skyldighet att förbereda sig och göra allt man kan, även utanför isen, för att man ska kunna få stå på torget för att det, den känslan det, Obeskrivlig. Det var är, är, är min bästa upplevelse jag haft i min hockeykarriär när jag vann med Färjestad. Mm. Och det är värt varenda tråkiga sekund som man tycker innan. Ja. <laughs> Thomas, målvaktssidan här, vi är lite, lite tveksamma där. Ja, det, det är väl inte riktigt den där självklara ettan kanske och det, man känner sig inte riktigt lika trygg där som um, man kanske har gjort med de här tidigare vinnarlagen, det är ju, det är ju, man kommer aldrig ifrån det. Det är ju lagets viktigaste position. Det måste fungera när det drar ihop sig. Så vi får hoppas att eh, de har lite extra att plocka fram här nu när det drar ihop sig. Vad tänker du när det gäller målvakter? Ja, otroligt svår fråga. Jag har ju tyckt, sen, sen som kom till Färjestad, att han har varit väldigt, väldigt bra. Men eh, vad jag förstått så har han väl inte varit lika stabil i år. Så att jag, ja, det är, Delikat läge där. Jag skulle nog hellre känna som spelare att man vet att vi har en som är våran nummer ett utan snack. Det, de, det, ni behöver inte det, tänka på nej, vardagen, men, i vardagen men, men, heller? Nej, men det är sånt som man behöver inte ens fundera. Vi har nummer ett och han är hur grym som helst. Och tvåan kan vi kasta in också, men att, att inte veta exakt. Det är klart att det inte är optimalt, men de kan nog spara varandra till att och bli bättre för då, vi båda vill ju stå. Baksidan här då som du var inne på Det här så... <laughs> Färjestad förlorade en del eh, spelare till den här säsongen. Det blir ju lite grann så att det är en del som kommer få ta större ansvar, det är en del som kommer få spela mer här nu. Och har vi de spelarna, backarna tycker du? Eller? Både ja och nej, men det är ju... De var ju otroligt skickliga både Wikson och... Och vad eh, Och sen var ju, jag tycker Melart var väldigt underskattat även Theo och Lennström. Så att de gör ju så gott de kan de här som vi har. Men jag, jag tror det blir svårt. Det är bättre att de får överraska på mig i så fall. Vad säger du där Thomas? Ja, det är väl ett perfekt läge att ta på sig en hjälteroll. Mm. Mm. Och, och, men det är klart, nu gick ju Westin sönder här också. Det är väl kanske en spelare som också passar för slutspelshockey som är ganska om och går i, i all trafik så att säga. Men, men, det är sånt som hör till och man, man hoppas ju att de får igång alla där. sidan här då, den, nu blir det här med Lindqvist, det blir lite svallvågor på den grejen. Där blir det blir tungt att bli av med en sån spelare. Men Marcus Nilsson, Linus Johansson, Gustav Rydahl, Åsa också för den delen. Det är ju topp i ligan. Ja det är det ju. I Sverige. Ja absolut, Nej, men de, de är ju, har ju varit lysande men det är ju de som har dragit laget också. Och jag menar, Sätter motståndarna en, en, en line som bara ska uh, hålla dem i schack så att säga, så då är det ju viktigt att no någon andra kan kliva fram och, och producera istället. Då. Uh, och det är väl där kanske det ser lite tunnare ut än vad det gjorde när säsongen började. Man får inte glömma bort att när vi gick in i säsongen då, då trodde man på Leskin, namn försvann ganska tidigt. Linkan är, är skadad, Ryuno är borta. Så att, och det var ju tre spelare som man hade hoppats på in, i, i långt fram i laget, när man kommit så här långt. Mm, säger du, men De fyra ni nämnde har ju varit fantastiska. Jag, jag tycker som eh, Åslunden imponerar i år. Uh, Fantastiskt ja, och, och, ja, men Han är ju, och går åt båda håll, han kan försvara sig och han gör framåt. och Han gör mycket offensivt som inte folk läser om i statistik. Han är framför mål, han försöker Så han är grymt imponerad av Åslund. Så han går ju, Linus och Rydahl går ju i alla väder gillar jag. Alltså det spelar ingen roll vad klockan är, vart du är. De, de kör som bara, jag är väldigt imponerad av de tre. De är riktigt viktiga för Färjestad. Lillis har också imponerat på mig, jag trodde inte han skulle vara så här bra som han har varit i år. Jag tycker att han är välförtjänt där uppe i toppen på poängligan. Väldigt bra. Sen får vi hoppas att, vi har ju tycker jag sparkapital i Olofsson och Ejdsell. De är ju riktigt duktiga hockeyspelare som kanske inte, Ejdsell har väl fått ut nästan kanske Max, men Olofsson kan ju bli stekhet och göra mycket mål så att jag ser positivt på forwardsidan. Jag tror att de kan bli tuffa att De kan ha en sju, åtta stycken som gör mål. Du var med och vann guld där då, din kedjan där med Bastiansen, Holset och Paulsson. Det är ju wow liksom det... Det, är, det är ju sånt som ingen vill spela emot. Nej, nej, de var ju... Oerhört viktiga för oss i slutspelet. Vi hade ju nästan tre kedjor innan som vi kallade var offensiva och producerade. Som ett väldigt starkt lag. Och så kallades de för fjärdekedjan men de, de både stängde ner motståndare och producerade också så att eh, vi hade ju ett oerhört starkt lag när vi vann så att eh, det är väl inte riktigt rättvist att jämföra årets lag med det laget. Men, men, men alltså nu pratar vi coaching här alltså när du pratar om att man försöker stänga ner Färjestadsvapen här då, sätter någon på, på Lillis Nilsson här då? Det, det kan ju förändra hela bilden. Ja, alltså man, man ska ju vara medveten om att det blir oftast ett annat spel. Det blir lite mer tillknäppt i, i ett slutspel och ofta så är det ju andra spelare som kliver fram. Och de vi har pratat om här, om man ska se historiskt sett, så är det ju sådana spelare som Ja, oömma. De, de, de går i, i all trafik och de, de liksom, eh, kanske lyckas producera lite mer än normalt. Eh, då, då är det de som helt plötsligt eh, är förgrundsfigurer. Men det är klart att sådana här, Linus Johansson har du ju en, han kommer ju... Där, där har du ju han typiskt en sån spelare fall. som... Han funkar i vilket Och det också troligen. Ja, precis. Eh, men, men eh, Olofsson och Ejdsell, precis som du säger, de, de måste ju igång. Vi måste ha fler spelare som, som producerar när det drar ihop sig. Mm. 12 mars är sista matchen i grundserien. Eh, vi hoppas att Färjestad är topp 6, eller är i alla fall första slutspelsmatchen den 20 mars. Här. Hur, hur tänker man? Går, tittar man inte på tabellen, vilka kan vi få och är veckorna före? Ja det, det är klart man måste ha en plan mm. över vilka man ska möta för man får ju börja och, och förbereda sig på vilka olika scenarier det blir. Mm. Uh, med hur motståndet blir så man kan scouta dem så att uh, jag hade rätt bra koll och såklart man hade någon önskemotståndare men det sa man ju aldrig utåt för att det kunde ju äta upp en, så att. Mm. Uh, Där bjuder man inte på? Nej! Det var uh, oerhört dumt. <laughs> det har man uh, laggjort ja, men... förutsagt sagt någonting och då har de fått äta upp det. Man ska absolut inte uh, säga någonting tycker jag. Nej, jag kommer ihåg det här, en klassiker när Jonte Hedström uh, uh, sa en massa skit om, om Malmö då här och det låg under med 2-0, eller de ledde med ett par matcher för, och, och de vände mm. hela serien va. Ja. Det, jag ska inte bjuda på tändvätska. Nej, det ska han inte göra. Det ska han passa sig för. Men, uh, men det är klart att uh, jag vet inte hur mycket spelarna tittar men allting runt omkring är ju måste man ju vara med i. Det ska bokas resor och det ska bokas hotell och det ska rena med andra. Så det måste ni de ju kanske vara förbereda lite grann. Så att det är klart att de följer det här ganska noga. Nu. Mm. Eh, chanserna då? Eh. För att vi ska få ett guld här i, i år då. Christian, även om du kanske inte tycker att de är ett lika bra lag som du var med och vann. Nej, men det, det är svårt att få så bra lag. Mm. Nej, men alltså får de allt att funka. De har ju visat stuntar, fantastiskt bra ishockey. Så får de ihop allt, klarar sig från skador. Då, jag tycker inte att det eh, omöjligt att de kan vinna. Det tycker jag att det finns en chans till. Så, att så kompetenta är de. Men att man behöver ju få allt på plats då tror jag. Mm, ja, men så är det ju. När, du kommer till, när det ska, väl ska avgöras så det, det handlar ju bara om att du ska ha en målvakt som står på huvudet och du ska ha, eh, ja, powerplay ska fungera och, och så vidare. Det, det är ju matchavgörande ingredienser. Och, men jag, jag tror att det kommer att stå mellan tre lag och det är ju Luleå, Frölunda och Färjestad. Någon av dem tror jag är svensk mästare på vår Håller du med Kristian? Ja, jag tror inte på Luleå, men det får väl jag äta upp. Men, eh, jag slänger in eh, Växjö som en eh, outsider där. Jag tänker på en sån här match som kan, vi kan ha kvar, om vi kan få möta Djurgården i en final till exempel. Det skulle ju kännas gott i hela kroppen. Det, det är ju de här matcherna mot de klassiska lagen, som jag har haft många serier i motsvart tuffa genom åren. Det känns speciellt tycker jag. Ja det är ju en final, är ju, alltså Örebro hade ju varit riktigt mäktigt också eftersom det blir litet mm. derby. Men sen är det ju HV, Frölunda-Djurgården är ju gamla, det kommer nog vara fullt då. Om vi möter någon annan lag, så kommer det vara väldigt svårt att få biljetter för att det blir ett jävla drag. Det, är, det man saknar mest med att inte spela hockey längre det är det. våren och ja, det är det ja, för det är ju, Annars så tycker jag att det är rätt skönt att inte spela men de där SM-finalerna är ju någonting jag aldrig glömmer. Mm. Christian Berglund, Thomas Rundqvist, stort tack för att ni tog er tid. Tackar. Och till er andra här, ni följer väl Glimt TV på Zappa, Telia, kom hem. Vi finns även på sociala medier, Instagram, Facebook och som jag sagt tidigare här, fredag kväll. Eh, ni kanske är tvungna att se på Talang, då ser ni bara på programmen efter det för vi har bara en playkanal. Lördag förmiddagen, ni har varit ute på fredagen och rumlat och så. Då vänta på Melodikrysset till exempel, då är det bara att gå in på glimt.tv, vår play -kanal. Ha en bra dag! Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin, vi tar hand om mera fastigheter. KMS EL lb Hus. Beställ vår nya katalog på lbhus.se Markant reklambyrå Värmlandstrafik Elektra Lindblad Stena Recycling Byggakustik Skoghalls Folkets Hus Hockeytown och Autohallen Husbilar.